sjung. Ja, vem skulle det bli? I huvudrollen i Kristina från Duvemåla. Musikalen som grundar sig på Vilhelm Mobergs utvandrarepos och som är den största satsningen inom svensk musikteater någonsin. Premiär på Storan i Malmö nu i oktober. Ännu några dagar före julafton är frågan öppen. Vid uttagningar runt om i landet tidigare under hösten har mer än 1000 artister sökt. Och nu är 20 stycken kvar att lyssna på en andra gång. Bland de 20 fanns hon. Hon som skulle komma att få den kvinnliga huvudrollen. Rollen som Kristina. För av alla de öden som Vilhelm Moberg beskriver i sina 4 romaner har musikalens upphovsmän valt att skildra berättelsen genom en huvudperson. Vi har ju varit från början överens om att vi skulle försöka välja en person som central gestalt, och det var ganska självklart att det måste bli Kristina. Jag vet inte riktigt hur eller när riktigt det kom upp, men det är det vi har jobbat med hela tiden, och det var ju ganska självklart, för att det går ju inte att begränsa materialet på något annat bra sätt. Det skulle bara bli allmänt redovisande i så fall. Det finns ingen chans. Så att det var väldigt fint att göra så från början och jobba med det på det sättet. Varför valde ni Someone Else's Story? Det här provet. Det är en låt som vi känner mycket väl. Vi vet liksom vad det är svårt och det visar, tycker jag, ganska bra det som man vill få visat för sig. Man klarar sig inte igenom den om man inte kan sjunga ordentligt. Nej. Så är det ju. Den är inte så komplicerad, men det händer ju ibland att det kommer under audition så många schyssta prestationer, liksom bra skådespelare som sjunger någonting som inte kräver så mycket, va? Som låter bra ändå. Då måste man ju få höra en sångprestation av. Därför har vi valt den som vi kan bra. Så. Tyvärr är den på engelska, det enda felet med. Men Björn hann inte översätta. Nej, men det fanns ju de som tyckte att vi sjöng bra på den tiden. Och det visar att om man har ett material som är begränsat så kan man framstå som väldigt bra ändå. Men det räcker ju inte till för det här. And if that girl I knew should ask my advice, oh, I wouldn't hesitate. She needn't ask me twice. Go now. I tell her that for free. The trouble is. Vad är det nu för flicka ni söker, Björn Benny? Börjar du så kan jag. Nej, ta du så kan jag. Alltså man en som orkar bära den här föreställningen på sina axlar faktiskt. Alltså, det måste ju vara en sångerska och det måste vara en skådespelerska. Hon måste liksom ha den inneboende kraften, liksom att det når ut ordentligt. Hur ser man om där finns en skådespelartalang? Ja, det finns nog inget patent på det. Man får använda sin intuition och sitt sunda förnuft, tror jag. Men om man talar om en talang som, jag menar, inte en ännu färdig skådespelare, så är ju inte vi riktigt klara på om det fungerar att ha en sån person. Jag menar, för det är mycket som kommer att krävas. Men vad som är viktigt är ju att det är en person som kan tydligt visa att här finns det känslor, här finns det möjligheter att det kan slå gnistor, här finns det
en slags lust att uttrycka sig. Va? Så att man liksom, man måste vara förbi de här första stadierna som man kan uppleva när man börjar spela teater. Att man, åh vad skönt att stå här och känna massa saker. Så det... Berta gav honom en sup inne i köket. Där inne satt en ung, främmande flicka och spiltade tutor. Hon hade ett tjockt hår och ett par milda ögon som var gröna eller blå eller båda dera. Ansiktet var grant och mjällhyat, fast näsan var lite fräknig. Flickan satt stilla vid spiltrocken hela tiden, medan Karl-Oskar stannade där inne och det var båda tysta. Men när han skulle gå vände han sig till henne och sa: jag heter Karl-Oskar. Jag heter Kristina, svarade hon. Fast är du född på jämnt år? Ja. Är du det? Ja. Ja, det är jag också. När är du född då? 70. 1970. Synd. Men... Ja. Det här är också sånt här år, det är 95, nu känns det som ett kvarts sekel. Liksom, nu börjar den där resan ut i livet, det verkliga vuxenlivet. Nu är man ändå inte så ung längre, tyvärr. Nu måste man börja bestämma. Men det händer ju så mycket för dig som bestämmer åt dig, så just att säga. Just det, och det är, jag har alltid utgått ifrån det lite också. Det har alltid varit massa som har hänt och jag har bara surfat på och gjort. Jag har kanske aldrig riktigt tagit tag i saker själv och tänkt, nu ska jag göra någonting av det här. Det här vill jag göra något av. Och sen jobbat för det så mycket. Jag har haft otrolig tur hela tiden. Fram till för ett tag sedan när det bara kanske inte var lika mycket jobb och det hände inte lika mycket saker. Och det var ju nyttigt alltså. För då fick man börja... Ja, nej, vad ska jag göra nu? Läsa också faktiskt. För mig var det jätte utvecklande på något sätt. Jo, det var det. Och så valde du etnologi, folklivsforskning. Så blev det. Och det visste jag inte heller riktigt då vad jag skulle med, men det kändes som val på känsla på något sätt. Det verkar så intressant om människor verkligen, inte utifrån. Det är vetenskapligt, men det är inte, det känns lite mer vardagligt om människors vardag genom tiderna och så. Just den här tiden då utvandrarna utspelar sig som historia, är det en tid som tilltalar dig? Ja, visst, det gör jag. Brytningstid är ju verkligen. Och det är ju spännande, man har ju läst en hel del om, inte just om emigrationen som sådan. Man har en del bakgrund på det på något sätt. Det är ju, det är lite uträknat på något sätt. Jag tycker det är kul att ha det också. Alltså. Den historien, vad säger den oss människor idag, tror du, här och nu? Vi som lever nu. Jag har alltså inte läst böckerna ens, men jag vet ju ungefärligt. Jag kan, var och en som person kan ju ta till sig den. Det här med, som vi pratade om förut, att man står inför ett nytt liv eller man kastar sig ut i något nytt som är osäkert. Men sen i den tid vi lever i också, med så många människor som får fly sina
hem och hemländer, så det är ju förfärligt. Och det finns väl, jag menar, den är så aktuell. Man kan se det på många sätt. Ja, ut i det nya på något sätt, i det osäkra. Bort ifrån trygghet och hemkänsla. Känner du igen dig, Kristina? Ja, jag gör det redan nu faktiskt. Men sen får vi se. Jag ska läsa nu böckerna på mitt sätt. Och försöka skaffa mig en egen uppfattning om henne. Som sen ska... smälta samman med deras då. Det, om vi säger Jobbjörn och Bennys och Lars Rudolfssons syn. Och, ja, det är ju många Kristina som ska ihop. Men jag tror att jag kommer att kunna göra det. I mycket. Så får man ju föra upp många känslor som man känner själv på en högre nivå. Föra upp dem till henne. Förhoppningsvis. Men det är den där resan som man ska göra nu. Det känns så. Det är en resa som för mig som för henne nästan. Ut i någonting helt nytt, det här projektet. Då, som är så pass stort för mig då. Som för henne på ett helt annat sätt. Men det kanske också går att hitta någonting där. Släppa fotfästet ett tag.